Jag sökte till danslärare då jag blev inspirerad av en av mina tidigare danslärare jag har haft. Jag heter Ester och går ämneslärarprogrammet i dans på Högskolan för scen och musik. Det jag gillar mest med dans är att få röra på sig och uttrycka sig med kroppen och få dansa ihop med andra. Att plugga på dansutbildningen i Göteborg är väldigt kul. Vi har pedagoger som har väldigt stor erfarenhet av både dansyrket men också en stor pedagogisk erfarenhet. Man blir väldigt sedd och får mycket personlig feedback vilket tar mig mycket framåt i alla fall. Vi undervisar i jazzdans, nutida dans, hiphop, danshistoria, dansteori och i dansdidaktik där du får lära dig bland annat om lektionsuppbyggnad och ledarskap. Jag heter Karin Rickardsson och jag arbetar som lärare i jazzdans och dansdidaktik på Högskolan för scen och musik. Ämneslärarprogrammet i dans är en femårig utbildning som ger dig en bred kompetens att utbilda i dans på olika sätt i olika lärmiljöer. Men framför allt så utbildar vi för gymnasieskolans estetiska program. Efter utbildningen så vill jag jobba med att skapa egna koreografiska projekt men även jobba inom gymnasieskolan eller kanske en folkhögskola. För att komma in här så behöver du ha vissa förkunskaper i dans, men framför allt behöver du ha en vilja att utvecklas och ett intresse för att dela dina kunskaper med andra. Det som känns kul med att lära ut till andra är att få möta människor och dansa tillsammans egentligen. Sprida dansglädje.